Hej på er allihopa, jag hoppas att ni mår bra och att ni har det bra där ute. Nathanael heter jag och jag har en sjukdom som heter diabetes och det vet ni kanske redan om. Jag har levt med det i stort sett hela mitt liv och det har givit med sig bra dagar men också väldigt tuffa dagar. När jag blev lite äldre och sådär, man började fundera mycket på Gud, varför kan inte du bara hela mig? Varför kan jag inte få bli frisk från det här? Och det, jag sa det här till Gud för ett par år sedan och kände bara att jag vill inte leva så här. Jag vill inte leva i en bitterhet av att min diabetes ska vara liksom fokuset i mitt liv, utan Gud, jag vill att du ska få vara mitt centrum liksom. Och där någonstans fick jag talade Gud till mig och hjälpte mig att någonstans ändra mitt fokus från det negativa, från min sjukdom till egentligen till andra människor liksom. Och istället kan få vara att mitt liv kan få vara till en välsignelse för någon annan istället. Det hjälpte Gud mig att och har varit en väldigt uppmuntran för mig verkligen. Det står ju så här i Romarbrevet kapitel 8, vers 18. Jag anser att de lidanden vi får gå igenom här på jorden inte betyder någonting jämfört med den härlighet som Gud en dag ska ge oss. Och för mig är det en väldigt uppmuntran och en hjälp i att switcha mitt fokus från det negativa till det Gud har för oss och det som han har planerat för våra liv. Så min uppmuntran är bara att försöka att ändra fokuset från det som är jobbigt till det Gud har för oss. Och det ger med sig en sån glädje i livet. Trots min sjukdom så känner jag en sån glädje. Och min bön är att mitt liv kan få vara till välsignelse för någon annan. Och då spelar det ingen roll om jag har diabetes eller inte. Så jag uppmuntrar jag och min bön är att ni ska få samma uppmuntran som jag har fått från Gud. Så jag ber Fader att du får komma med glädje till alla människor som går igenom tuffa saker och som känner en hopplöshet och lider av olika lidande, Fader. Jag ber dig Fader att du bara får komma med en enorm glädje och mitt i de där stunderna, Fader. Jag ber om det i Jesu namn. Och sen, Fader, ber jag om all välsignelse över mitt kära fotbollslag Juventus. Tack för att du välsignar alla spelarna där. I Jesu namn. Amen. Ta hand om er där ute och vet om att Gud är god och han älskar er. Det var med en enormt vacker kvinna. Ja, visst. Livet är härligt, hörni. Det är lyckos med att jag har en så vacker fru. Det ser ni. Ta hand om er. Så hörs vi. Ciao, bello.